Det här konstverket tog fasta på Mistras, en av deras fokusområden som är heminredning. Min känsla är väl egentligen att generellt så har vi det för snyggt. Och det här vill jag liksom tänja, de här gränserna vill jag flytta lite på. För om vi kan acceptera mer slitage och att saker är lite fulare, då behöver vi heller inte köpa så mycket nytt så pass ofta. För mig betyder nöj dig att vi behöver nöja oss med det vi redan har. Att allting ska vara så himla snyggt hela tiden, det är väldigt stressande. Och det blir en jakt på det nya, det snygga. Så att jag försöker liksom lyfta den här frågan och säga att man måste inte. Det måste, bara att man hejdar sig, så här, det måste inte vara det absolut senaste hela tiden. Kan ju få en att sänka axlarna lite. Det här är jag väldigt nöjd med. Det är ett grytunderlägg. Det kommer då liksom alltid stå nöjd i på matbordet. Så det är också ett sätt att liksom komma in i folks hem. Och också matbordet är en sån tacksam konversations... Liksom, det är där man sitter och pratar. Och att nöja sig att det har en negativ klang tror jag har att göra med att man inte... Det är som att man inte har något driv. Man vill ingenting. Liksom. Man är bara nöjd med rådande tillstånd. Kylskåpsmagnet och en liten pin. Där står nöjd dig. Det här som jag tror att vi eftersträvar med att skaffa väldigt mycket saker. Alltså lycka. Det kommer inte... Alltså, sakerna kommer inte lösa det. Däremot att nöja sig. Där finns det en chans till tillfredsställelse. För att, ja, det säger sig självt, att vara nöjd är någonting positivt. Jag ville testa att liksom kan man göra en helt vanlig golvlampa? Jag tänker också, många gånger när jag gör såna här saker, då försöker jag efterlikna. Som att någon återberättar hur en golvlampa ser ut. Men jag har aldrig sett den förut. Och så försöker jag liksom göra en kopia av det. Det ska liksom påminna om någonting som man har sett förut. Det är viktigt. Så att det inte är för märkligt. Jag tycker det är väldigt kul att testa och göra... Alltså en skål och en vas. Det är ju saker som ofta är runda. Och har liksom, mjuka former. Och det här materialet är ju verkligen motvalls på det. Så att då blir liksom, det blir som en pixelering. Den här är för övrigt ett test på om jag kunde sätta ihop de minsta bitarna till större bitar. Och ja, men jag tycker att det gick liksom. Det här är något liknande med, vad heter det? Lameller tror jag. Så att man kan få tillbaka skivan i ursprunglig storlek. Liksom. Så intresset för heminredning producerar så himla mycket skräp. I form av de här spånskivorna som jag gillar att använda. Och det här materialet är ju liksom, det är väl kanske det som vi betraktar kollektivt som ett av de absolut fulaste i samhället. Så att då börja laborera med saker som är fula in i en inredning, en heminredning som hela tiden strävar efter att vara fin. Ja, men jag gillar ju att säga att fint är fult, eller tvärtom. Men det jag utmanar i tanken om att någonting som är nytt och fräscht och gärna att det är blankt det är traditionellt att betrakta som fint. Problemet är att bakom det här, liksom bakom kulisserna, då är det en så sjukt smutsig produktion. Den är verkligen att definiera som ful. Och den är mycket, mycket större än det här objektet som man håller i. För det är kanske bara en liten vas. Medan det andra är liksom en fabrik och det är människor. Och det är miljöer som blir helt förstörda. Så där det är liksom en jättestor ful produktion och så blir det en fin vas. Är det här fina verkligen fint då? Jag hittar mitt material antingen bara direkt på gatan där jag går förbi. Det är mer sällan, för då behöver man röra sig väldigt mycket ute. Liksom.
mammas villaområde, det är sånt där favoritställe liksom, där de renoverar kök. Och för då står det liksom ganska mycket material. Ett helt stort villakök. Det är väldigt många möbler för mig. En av de stora grejerna för mig att samarbeta med forskningen är att det finns ett intresse från forskarhåll som jag tänker är liksom, det finns en kraft, en ekonomisk kraft som visar som är ett intresse som vill diskutera det här med mig. Och det känns ju otroligt positivt. Så bara det blir någon typ av stämpel på att det jag håller på med är rimligt. Konstens möjlighet att påverka en omställning är ju att den är helt fri. Alltså jag har ju rätt att påstå typ vad som helst. Och också ställa vilka frågor som helst. Och det gör ingenting om jag är provocerande. Det är till och med bra. Så att det är lite som en fristad. En konst, ja, i det här fallet en konsthall. Men i ett konstsammanhang. Där får liksom helt andra frågor lyftas. Bokhyllan är en pocketbokhylla. Den är också sådär lite grann med minsta möjliga ansträngning. Så fort som möjligt med de bitar jag råkade ha till hands. Ja, men det är lite grann så här, om jag tjatar på med det här och visar det i det sammanhanget och det sammanhanget och det här och så där igen. Så folk vänjer sig liksom fruktansvärt snabbt vid att det är liksom en rå, kapad spånskivekant. Till slut är det ingen som reagerar på det. För de har tydligen sett det här så pass många gånger då. Att det blir normalt. Eller jag säger att det är normalt så de bara okej. Jag märker liksom ett sug efter det andra. Alltså att vi har lite slagit i taket på masskonsumtionen. Men jag tror att det kommer krävas liksom lagåtgärder. Nej, jag är nog mer inne på bara en allmän förhoppning om att det borde rimligtvis gå att lösa. Ja, vad ska man säga? Försiktigt positiv.